13,71 eh, Att hyra en bil en dag kostar 240 kronor i fast avgift plus 29 kronor per mil. Och det förstår ni direkt kanske redan att eh, 240 är en värde och eh, 29 kronor per mil är det K-värde. Så ni kan redan göra en ekvation eh, av den. Så det är lättare för er att lösa, eh, i lösa eller svara uppgifterna A och B. Så ni har eh, 29x plus 240. Det är den som är Så så ska vi svara, svara på A. Hur mycket kostar det att hyra bilen och köra 10 mil? Så har vi kostnaden är lika med. Det kan man skriva i stort ko här också om man vill betecknade kostnaden. Det är också okej. Okay. Men vi använder Ynu då just nu, inte stort K. Eh, 29 Multiplicerar man 10 mil plus 240 så har vi 290 290 plus 240, vad blir det nu 530? Det måste vara 530 Kronor Kronor Och i B nu då skriven formell för kostnaden i kronor att köra X mil. Och Det har jag skrivit redan. Jag skriver igen, I är lika med 29 kronor per mil plus 240 kronor i fast avgift.